God jul, Ulf. God jul, Kristina. Ska vi se vad som finns i julstrumporna? Det är en fin tradition vi har börjat med. Det är det. Jag känner sig så brittisk. Yes, it is good. London. Fish and chips. Och ett par manschettknappar. Jag låter gravera in dina initialer där också. Tack, Kristina. Är det äkta guld? Ja, det är det. Du behöver inte byta. Jaha, vad är det här? Julklappspapper. Ja, det sa du att du behövde.